Sen var som sist. Ja, just det, just det. Så, men hörni, vi har glömt lite till dig. Lite till dig. Lite till mig. Och lite till mig. Och lite till dig. Skål! Ja, just det. Vi har skaffat oss en gycklablomma som också behöver vatten. Riktigt att blommor har vatten. Jättebra, Alex. Tack så mycket. Dåligt! Jag har jävla glas! Var du dummaste i hela livet?